Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Per Anderssons biografi om Jan Stenbeck är det definitiva porträttet av en av de mest mytomspunna gestalterna inom svensk näringslivshistoria. Självfallet finns den med på Sikts lista över seklets 25 bästa svenska fackböcker. Och vi har besök av författaren. Sjunk ner i hängmattan. Lägg dig till rätta i solstolen eller skruva upp volymen på köksradion. Det här är Sikt-podd. Välkomna! Välkommen till Sikt-podd, Per Andersson. Tackar. Stenbeck, en biografi över en framgångsrik affärsman. Din bok är med på listan över de 25 bästa fackböckerna på 2000-talet. Hur känns det att bli kanoniserad? Ja, det känns otroligt bra, måste jag säga. Det känns... jag får vara så fåfäng och självmedveten att jag tycker det är inte helt orimligt. Jag hade nog satt med den själv om jag skulle göra den listan. Om jag gjort den listan. Men naturligtvis enormt hedersamt och men det är ju en djup och riktig... Dels är det fåfängande tilltalar, men det tilltalar även en djupare och mera värdefull tacksamhet och glädje över att ha skrivit någonting som spelar roll för folk. Och som fortsätter spela. Och som fortsätter att spela roll faktiskt. I motiveringen kring den här listan så skriver Jörgen: boken bygger på unik tillgång, bland annat en exklusiv djupintervju med huvudpersonen i Luxemburg, vilket ger en genomborrande och färgstark bild av Stenbecks visionära men kontroversiella ledarskap. Jag tänker att vi ska återkomma till den här intervjun i Luxemburg, för den är en bit in i boken. Men hur fick du idén till en bok om affärsmannen Jan Stenbeck? Jag var reporter på Expressen helt enkelt och fick av chefredaktören Staffan Torssell uppdraget att skriva en artikelserie antingen om Jan Stenbeck eller om TV4. Så han till mig, han kallade in mig på sitt... TV4 var i ropet också. TV4 var väldigt mycket i ropet och det var så här att Staffans idé var så här att i TV4 styrelse satt vid den tiden Wallenberg, Bonnier, Stenbeck. Någonting måste hända. De satt verkligen och trängdes. Här finns grejer. Ja. De trängdes. Någonting måste hända. Så hans idé var helt enkelt att jag zoomar runt och lär mig så mycket som möjligt och sen när det väl händer, då har vi en reporter som är jättebra preppad. Jag tyckte det var mycket roligare att säga att jag vill skriva om Jan Stenbeck, därför att på den tiden så var ju så att alla människor ville prata om Jan Stenbeck hela tiden. Han var ju ett av de få riktiga löpsedelsnamnen. Liksom. Han bar en löpsedel bara man fick dit hans namn. Liksom. Och som reporter vill man... Ja. Man var med på löpsedeln. En bra historia helt enkelt. Jag vill man hamna på löpsedeln, det är klart att man vill säga, absolut. Men också, han var ju och jag hade ju dessutom varit, alltså jag började jobba på Nöjesguiden. Det var min första riktiga liksom resa, som man ju säger i näringslivet. Men jag var väldigt ung när jag började jobba med den och vi var ett gäng kompisar som startade den. Så flyttade vi till Stockholm och började komma ut här. Precis under den tiden så etablerade sig Jan Stenbeck som medieföretagare. Det var ZTV, det var tidningen Z, det var TV3. Det bara knakade och rörde sig i mediebranschen. Allt gammalt var... Här kände du, det här rämnade och lossnade. Jag vill kolla. Jag vill skriva om killen. Jag visste ju enormt lite då om hela liksom släkthistorien, näringslivshistorien. Så det upptäckte jag, kan man säga, under resans gång. Liksom. Vi tar oss tillbaka till den här tiden... slutet 90-talet och så övergången till 00-talet. Vem är Jan Stenbeck för den här tiden? Alltså, då vid den tiden så var han ju han hade börjat
media och fått uppmärksamhet först i slutet på 80-talet. 89, 87, 88, 89 däromkring. När de här tidningarna, tv-kanalerna startades. Liksom. Och då länge och sen så startade han ju det privata mobiltelefonalternativet Comvik. Liksom. Och länge så betraktades han ju i alla fall i den gängse massmediala berättelsen som en misslyckad affärsman. Han gjorde roliga grejer men de tjänade inte pengar. Han gjorde knasiga grejer som man kunde tycka var charmigt men det var inga sunda affärer. Alltså det fanns lite grann den här bilden av honom. Att han förslösade en förträfflig svensk stål- och skogskoncern på mobiltelefoni och mångkanal-tv. Precis där i slutet när jag fick det här uppdraget av Staffan, då hade ju hans Kinnevik börjat liksom plocka ut, det var precis som man lyfte på locket på vad han hade byggt under den här tiden. Mm-hmm. Och aktiemarknaden, affärstidningarna sa det var som attan. Han hade byggt, och han delade ju ut, vid varje årsstämma så delade de ut en ny aktie till sina aktieägare. Först var det bara Kinnevik, olika utvecklingsavdelningar på Kinnevik. Och sen så fick man ut Tele2, så då hade man 2 aktier. Och sen så efter Tele2 så var det väl Comvik, det var Invik, det kom ett helt gäng. Plötsligt så hade de som var aktieägare hade plötsligt fått aktier i en hel liten koncern, en hel bolagsgrupp som var väldigt starka och bra företag. Så den här tiden plötsligt då, eller efter ett antal år så var det också så att han var intressant ur affärsmässig... Det visade sig att jag minns när jag kom upp på Norstedt, synvinkel, så att säga. När jag kom upp på Norstedt sen och pratade om att jag ville skriva den här, så sa de, men inte han, jag vill skriva det som en framgångshistoria. Så, va, men inte han misslyckad? Ja. Det var ju liksom då från förlagsbranschens sida som inte var så businessorienterad. Liksom. Men så var det, han var liksom man hade precis börjat vända på bilden av honom. Nu pratar jag väldigt vitt och vagt och brett i den massmediala uppfattningen. Liksom. Från att han var en misslyckad tokstolle till att han var faktiskt en föregångsman. Han såg alla de här grejerna. Och nu tycker man ju, satsa på mobiltelefoni som en ny basindustri. Vad är chocken i det? Men då var det ju en chock. Alltså det var ju verkligen ett fåtal företagare verkligen som trodde på det när det dök upp. Liksom. Och han var ju med där från absolut allra första början. Du fick uppdraget att bevaka Jan Stenbeck på Expressen. Sen fick du idén att utgå från det här och fortsätta fördjupa och göra bok. För det här finns mycket mer. Vad fick du några direkta reaktioner? Kom det någonting från Jan Stenbeck håll då? När du höll på med, antingen när du höll på med artiklar eller sen när du började med boken? På den tiden så han ledde ju fortfarande själv bolagsstämmorna. Så när man som journalist ville byta några ord med honom så gick man på bolagsstämma. Och så efteråt så trängde man sig fram där i hopen av journalister. Och jag hade tur och kom först. Liksom. Så du hade tur? Du trängde dig? Jag trängde mig kanske. Men det var mitt allra första möte med honom. Man var ju där i Kinnevikhuset på Skeppsbron. Det var högst upp i det som hade varit personalmatsal. Konstigt nog alltså hur de byggde hus på den tiden. Eller fördelade rumsytorna. Det var personalmatsalen uppe i den så här praktfulla med sjöflukt på alla möjliga håll och kanter. I alla fall jättevackert rum. Och han satt själv och presiderade över detta. Och alla direktörerna satt som tända ljus. Kossa på en skolavslutning. Liksom. Det var så en jäkla rolig föreställning. Ja, du tänkte det fram. Och sen knallade jag fram och så tackade jag fram kardan och sa att hej, jag heter Per Andersson, jag jobbar på Expressen, jag har skrivit brev till dig, jag skulle väldigt gärna vilja göra en intervju med dig, jag vill skriva en artikel, så jag vill hålla på länge. Svara inte nej nu, men jag hoppas att du kommer att vilja ge mig det. Du sa så, svara inte nej nu, du vill ha ett nej eller? Ja, precis. Jag vill inte höra nejet direkt, men så jag vill bara säga, jag tänker hålla på med det här länge, jag kommer att återkomma med frågor. Liksom. Vad sa han då? Sa han någonting? Han sa en jätterolig sak. Som är med i boken. Det var det första han sa till mig. Vi kan spoila lite, det är så mycket i boken. Så... Ja, men han sa så här, den är verkligen så jäkla bra replik. Alltså. Han sa så att nej, men jag kan inte ge intervjuer, det är inte bra. För att om man i Sverige så är det okej att ha pengar om man ser ut att ha riktigt tråkigt. Men kommer man som jag, en lite fräsig typ och verkar ha roligt, då blir folk bara förbannade. Så det var liksom sånt litet härligt miniporträtt av sig själv som han gav. Och mycket hans självsyn. Och det är också det här draget hos honom att han var så liksom
ohjälpligt uttrycksfull som typ av människa bara, som gjorde honom också till ett drömperson att skriva om. Alltså när han det var ett avfärdande ifrån Jan Stenbeck. Men han kläcker ur sig den här repliken som var så himla rolig. Som gjorde att du vill skriva ännu mer. Som gjorde ännu mer att jag ville skriva. Ja. Och jag fattar hela den där positioneringen gentemot liksom den Wallenberg-dominerade makteliten i näringslivet, mörka kostymer, allvarsamma. Verkar man inte synas? Ja, precis. Allvarsamma uppsyn och hela tiden betona liksom att vi gör det här för samhällets bästa. Medan ju Kinnevik skrev på den tiden i första raden, syftet med bolagets verksamhet är att öka aktieägarnas värde. Eller öka aktiers värde. Vi pratar både nu om artikelserien som ju startade då, där du kände att det kan också bli en bok, och det var ju senare. Men människorna kring Stenbeck, hur reagerar de när du började? Man måste ju, för att prata om någon, för att skriva om någon, för att berätta om någon, då måste man träffa massa folk som känner den här personen, försöka få en samlad bild ju. Ja, precis. Så det var ju väldigt mycket så att kretsa kring, det var liksom som... Ja, det var som jag får hela tiden så här knasiga, överdrivet dramatiska, lite pojkboksaktiga bilder i huvudet när jag pratar om det här. För det var ju verkligen det var så, eller? Ja, han hade den utstrålningen. Världen omkring honom hade den utstrålningen. Liksom. Det var den här borgen på Skeppsbron, man skulle försöka ta sig in i den på något sätt. Liksom. Och då fick man kretsa runt i landskapet runt omkring och hitta folk som kunde ge en små nycklar. Och då fanns det ju redan en del riktigt centrala direktörer som hade varit där och hade lämnat honom. De kunde man ju prata med. Jag kunde prata med Jan Friedman, jag kunde prata med Jan Steinman. I Jan Stenbecks värld fanns ju en enormt stark sån här omerta. Liksom. Man pratar inte utanför familjen om det som händer där inne. Men när man hade lämnat den så kunde man ju bryta det. Liksom. Ja. Så gäller det att identifiera dem. Ja, precis. Vad sa de? Ja, så många av dem sa ju, på tal om resa, att många av dem, det återkommande var ju det att det var slitigt och det var kämpigt. Ibland kunde man känna sig helt förödmjukad av Jan Stenbeck. Men det var den mest spännande tiden i mitt liv när jag jobbade med honom. Nu pratar man om en ganska liten grupp människor. Som det var när Kinnevik var verkligen en liten ledningsgrupp. Liksom. Långt innan det blev den här stora koncernen med flera stycken multinationellt verksamma företagsgrupper. Liksom. Som det var när han lämnar, får man säga. Sen har ju Kristina, under Kristinas tid varit något helt annat. Liksom. Vi stannar den här tiden då när du möter honom första gången, när du börjar skriva, och även då den här övergångstiden till bokskapandet. Alltså Sverige, eller stora delar av världen, hade då på några decennier gått från, skriver du, från ett stabilt tillstånd till ett labilt. Från stabilt tillstånd till labilt Sverige. Vad menar du med det? Jo, men alltså den världen där jag växte upp på 1960-70-talen i Sverige, liksom, så var det ju verkligen det fanns en enormt stark känsla utav att man byggde för evigt, trots att det är lite paradoxalt. Så 1900-talet var ju också så enormt dynamiskt och föränderligt hela tiden. Men det var precis som att man hade ändå tanken att man skulle bygga för en ny stabilitet. Liksom. Det räcker med att man rör sig i gamla industrier, även småindustrier som var ute i Västberg eller så. Alla husen är så himlans fina och solida och snygga. Och så är det liksom en bläck och plåt eller en fruktjuice tillverkare eller någonting. Men de byggde ändå som små palats. Liksom. Så att man hade ju verkligen starkt känslan av att det fanns en stabilitet var det normala tillståndet. Och man strävade efter att nå dit. Liksom. Och nu, och i synnerhet folk som är unga nu och växer upp nu, lever ju med en helt annan inställning. Vi tänker att inte bara att föränderlighet är det som under entreprenörseran 80-90-talen så var det mycket det, dynamik, föränderlighet är det normala tillståndet. Se bara på växterna, de växer hela tiden och ingenting står still och sådär. Men nu är det mer som att opålitlighet och jag menar just oförutsägbarhet är det nya normala tillståndet, och det måste man försöka parera på något. Och det här var brytningstiden mellan gamla, trygga, lite stela och... Absolut. Och det var där det sammanfaller ju också med, alltså på 70-talet har man ju alla de liksom oljeprischocken, stålkrisen, varvskrisen, man hade gått in, där börjar någonting hända som vi medborgare på den tiden
inte riktigt kunde begripa. Det är jättelätt att hitta gamla politiker och företagsledare som var med på den tiden, så man kan prata om det. Man hade ett bruksföretag. Man tänkte, det här är så solitt. Vi har skruvar och bultar, kommer alltid behövas. Och så plötsligt under några år så bara rasar allting samman. Liksom. Men man förstår inte vad. Och Odd Engström, om vi nu pratar folk i Jan Stenbecks sfär. En av de som du pratar var ju verkligen, med om Stenbeck. Och han var ju verkligen nyckeln in i... jag tror det var han som övertalade Jan Stenbeck att han borde ge mig en intervju. Liksom. Men det behövdes de som övertalade honom. Precis, och han var ju verkligen liksom, han hade också en väldigt speciell roll. Han var ju gammal socialdemokratisk minister, socialdemokratisk karriärpolitiker som hade gått igenom precis den här epoken när man visste precis hur industrisamhället, det socialdemokratiska blandekonomiska industrisamhället skulle drivas. Och sen någonstans där på 70-talet så funkar inte det längre. Och han pratade ju han var en enormt härlig människa överhuvudtaget, jättespännande och rörlig och varm och energisk person. Och han hade ju varit med om precis det här liksom, när den socialdemokratiska klassiska politiken som man hade lärt sig inte längre funkade. Man gjorde precis de rätta sakerna men det gav inte det rätta resultatet som han sa. Och så lämnade han politiken. Och efter någon kort tid så blev han då engagerad som någon slags direktör utan portfölj, Stenbeck-sfären. Liksom. Som han gick... Konsiljere. Ja, precis. Som någon man vill göra något. Rådgivare. Folk, man beskrev honom väl i och för sig rätt mycket också som... Jag menar, Stenbeck var ju verksam i politiskt reglerade branscher. Telefoni, tv. Och behöver då hantera politiker, kommunicera med det politiska systemet. Och Odd kom från den sidan. Liksom. Så att det har ju varit en hel liten rad av politiker som har gått in... Ska vi tillägga det för de som är ännu yngre än vad vi är? På den här tiden då, vi talar om brytningstid, men före den här tiden så fanns det fanns några dagstidningar, det fanns ett sätt att ringa, det var en lur som hängde i hallen, sladd, satt fast i väggen. Och det fanns 1 till 2 kanaler. Sen rasslade det till och hände mycket. Att ens då starta kommersiella tv-kanaler eller att starta alternativ och dessutom trådlösa alternativ till telefoni. Det var någonstans mellan galet och visionärt på ett sätt. Ja, och folk man hade ju förstår att det inte var tillåtet helt enkelt. Alltså det fanns ju en politisk... det var reglerat som du säger dessutom. Det fanns en politisk process som långsamt var på väg emot att släppa fram tillskapa med politiskt godkännande en kommersiell tv-kanal i Sverige. Men Jan Stenbeck startade ju TV3 innan den processen var färdig. Och deltog sen också i den här koncessionsjakten på. Så han spelade så galet med många olika bollar på banan, så flipper med flera kulor liksom. Jag var på TV4 i 28 år. Jag läste med stor behållning den delen boken också i din bok. En höjdpunkt i boken är ju ditt eget möte med Stenbeck i Luxemburg. Jag var inne på det förut. Kan du inte läsa ett stycke ur boken? Har du lust med det? Jag har gjort en liten ram där och sen byter det sida till där det står stopp. Absolut. Där. Det är liksom, jag beskriver när du till slut då fick audiens. Ja. Okej, kapitel 21 på Farmen den 28 augusti 1997. Ja, precis. När jag flyger från Stockholm har jag fortfarande bara ett datum och en stad från mitt möte med Jan Stenbeck. Det är omöjligt att boka något mer detaljerat eller köpslå om hur mycket tid jag ska få med honom. Ingen i hans organisation verkar veta exakt var han befinner sig. Mina fax ställda till Jan Stenbeck förblir obesvarade. Så jävla roligt med fax. Det är en sån tidsmarkör, verkligen. Men de kommer fram, det kan vi garantera, säger hans folk lugnande. Och har han gett dig en tid så kommer han, som om jag skulle intervjua Fantomen. På utsatt tid sitter jag på ett hotellrum i Luxemburg med adresslistan längst bak i MICs, det är alltså ett av hans bolag som var Luxemburg-baserat, i Mix årsredovisning uppslagen i knät. Första samtalet går till huvudkontorets växel. Där får jag ett nytt nummer. När jag ringer det numret får jag snabbt ännu ett nytt nummer. Och på det numret lyfts luren av en man som lite förstrött säger Jan, visst, han kommer här. Och sträcker över luren till Jan Stenbeck. Hej, jag tänkte vi kunde ses vid banken 2:00, säger han. Från växeln till huvudägaren på 3 samtal. Också det en uppvisning i kontroll över sin värld.
Banken, det är alltså Jan Stenbecks egen bank. Bank Invik startade 1989 sedan den lyckosamma satellitaffären knutit varma band mellan Jan Stenbeck och det obstinata furstendömet mitt i EU. Banken är belägen i ett diskret litet privatpalats i utkanten av Luxemburgs centrala maktdistrikt. Det är allt som finns i Luxemburg. Huvudkontor och banker som frodas i det gynnsamma skatteklimatet. Dunhill-butiker, Cartier-butiker, Lacoste-butiker och dyra leksaksaffärer där direktörer med dåligt samvete köper presenter till direktörsfamiljer. Ett litet furstendöme som kunde vara ritat av Disney med en muromgärdad gammal vördnadsbjudande stadskärna med kringlande gränder och feta palats rest på svarta klippor över ett dramatiskt parklandskap. Makt och pengar i ett kompakt centrum. Sen började vanliga EU där utanför. När vi kommer till banken står Jan Stenbeck på gatan med rödrutig sportskjorta under kavajen, orakad med lockarna i en lummig gyllene krona på huvudet. Inte bankklädd. Vi ska till farmen, säger han. Hoppa in. Ur Stenbeck, en biografi över en framgångsrik affärsman. Kul att läsa. Ja, och det var kul att höra. Då träffar du honom, hoppar in i bilen, det störtar iväg. Ja. Och sen blir det intervju. Hur gick det? Alltså han hade ju verkligen tagit sig tid liksom, till jag hade ju som sagt inte riktigt jag var intresserad av att höra hela historien. Om hans liv, hans pappas liv, företagens liv, de gamla bolagen, de nya bolagen. Hans syn på Sverige kontra USA. Han var ju egentligen amerikan när han tog över bolaget. Hade emigrerat men blev hemkallad liksom. Och efter att alla de här människor som jag hade pratat med runt omkring honom, det fanns liksom någon slags, alltså jag tycker det är för simpelt att kalla det för någon slags devot undergivenhet. Det var mer som någon slags liksom lite uppskruvad förälskelse liksom. Ja. Som de andra hade visat. Och runt omkring honom. Ja. Världen runt omkring honom. Det var så alla var vända mot Jan. Svårt att gå in helt neutral i det. Och det var det då, för du var intresserad av hans. Jag var enormt intresserad av honom. Och jag var också på något sätt sympatiserad jag ju liksom med den här tron på förändring. Det gjorde jag ju verkligen. Du tyckte om honom redan innan du hade träffat honom? Ja, det gjorde jag nog. Jag tyckte i alla fall inte illa om honom på det sätt som var ganska utbrett bland i journalistiken, skulle jag säga. Så. Han tog tid, säger du. Och så det här, vi åker till farmen, säger du. Hade som sista ord. Det är ju en bondgård egentligen utan någon... En bondgård i Luxemburg. Så typiskt, så för mina ögon så såg den fransk ut, sådana gråa stenar som var huvudbyggnaden. Och så var det en mur runt omkring. Och det här, jag har verkligen trott att jag mindes fel, men sen har jag hört andra berätta precis samma sak. Att man kom körande på vägen fram mot det här huset. Så var det precis som det gick en mur rakt över vägen. Och så tryckte han på en liten fjärrkontroll in. Tänk 97, detta är ju en science fiction. Ja. Nu har jag varenda svänna det i garagefarten. Liksom. Men då var det ju science fiction. Men så tryckte han, och då glider liksom ett segment av muren åt sidan. Så han hade verkligen maskerat det som mur. Det var ingen synlig port. Jävla knäpp, töntig, rolig grej att hitta på. Liksom. Och så körde man in där på gården och så vimlade av bassethundar och så kommer Odd Engström ut på trappan och hojtar på värmländska att välkommen hit. Och sen satt vi i köket och pratade. Ni hamnade i köket? Ja. Först gick han runt och visade lite på ägorna. De hade det var en damm bak på gården. Han visade sovrummet, han visade allting. Han sa att om sovrummet är också så en liten rolig bild av hans, på tal om det här med ohjälpligt kommunicerande, ohjälpligt uttrycksfull. Han sa att han visade sitt sovrum, så sa han, det här sovrummet, här får bara jag och en annan kille bo. Och så var det någon sån här extrem påläggskalv i någon som fick det som extra belöning. Visa att husse hade sånt jäkla förtroende för honom. Han fick också slagga i det här i master bedroom på farmen. Liksom. Vilken lite knäpp grej att hitta på, men så gjorde han. Husse just är en sån återkommande beskrivning som du har ju sånt många har haft. Både, och inte bara när det gäller bassetunneln. Jag tror Husse var det som han kallade killarna ofta som jobbar åt. Bland de unga mediemänniskorna, Mattias Hansson och hans kompisar på tidningen Z. Liksom.
De kallar den för husse alltid. Där har du får gott om tid, ni samtalar, man kan ju läsa intervjun, det är ordagrant uttaget i den där. Ja, absolut. Alltså det är en utskrift av intervjun som den var så jäkla tät och den var så himla intressant. Så att det var ju bara en bråkdel av det som jag använde till den här artikelserien i Expressen. Och så satt jag sen med den här chunken med material. Och jag hade själv också börjat fatta att bortanför det här med det som jag visste, det som syntes i mitt synfält, att plötsligt kommer det upp en snubbe som är storkapitalist och börjar starta medieföretag. Han startar tidningar, han sätter fart på den här förändringen, avregleringsprocessen som pågår i mediebranschen också ju väldigt mycket. Det var ju då, alltså jag skrev ju då jag minns jag skrev reportage i Nöjesguiden om inför all den här förväntan som byggdes upp inför att tvn skulle släppas fri liksom i Sverige. Att liksom folk höll på med videokameror i varenda källare på Östermalm och det var den bildberusade generationen pratade man om, och man hade börjat kolla på MTV. Det var som en explosion av audiovisuellt berättande som skulle plötsligt släppas. Liksom. Det fanns mycket förväntningar. Det var enorma förväntningar. Ju. Boken kommer ut 2000 och bara 2 år senare så avlider han. Så är Jan Stenbeck död. Ja. Ja, det gjorde han, och det kom ju verkligen som en överraskning för hela världen omkring honom. Liksom. Han var, alltså den Jan Stenbeck som jag träffade i Luxemburg, han var ju otroligt vital och utstrålade liksom en enorm... Han kändes inte som en hjärtsjuk människa på något sätt, inte svag, inte det minsta. Han sa att han hade en PT som höll på att försöka plåga honom och tvinga honom att gå en massa. Han hade ju liksom, visst han var ju överviktig men inte sensationellt överviktig. Alltså inte på något enda sätt och som sagt, han rörde sig med lätthet, det var inget andfåddhet. Jag uppfattar verkligen honom som en frisk, vital, stark människa, även till kroppen. Liksom. Lite livsnjutare tycker man verkligen. Och inte bara spår av utan utstrålade. Så mat och dryck var ju verkligen en stor sak i hans liv. Liksom. Så var det ju. Och den här, alltså han hade ju liksom i bakändan av det kvarteret där Skeppsbron 18 är ute mot Kinneviks huvudkontor, så i bakändan på samma kvarter ägde han också den fastigheten, Gröna huset som det hette. Och där var och är väl fortfarande, tror jag, företagshotell i de övre våningarna. Som han ju då hade väldigt roligt med också. Han sa han hade ett hotell och Jan Stenbecks egen privatvåning allra högst upp. Ja, just det. En etagevåning där uppe. Men sen nere i markplanet så var ju en restaurang. Och då var det Erik Lallerstedt som drev den. Sen blev det Pontus in the greenhouse. Men när det var Erik var liksom Stenbecks hovkrögare. Det var som att byggde upp ett eget litet rike. Han gillade mat och dryck. Det var inget han försökte och sen dölja. Var det ju en tidskrift som hette Republic Service som gjorde den intervjun med Erik Lallerstedt sen, där han avslöjade receptet till Jan Stenbecks favorittröstmat som var förstärkt potatismos. Och det är då ett potatismos med massvis med smör, massvis med tjock grädde, äggulor i, och sen när det är färdigt så smäller man i en burk rysk kaviar och så rör man om och äter detta med sked. Till det så dricker man Jan Stenbecks favoritkombo champagne och gammeldansk. Lite nattamat. Det är nattamat. Det är tröstmat. Och det är ju... men det är ju verkligen tröstmat. Här, 2012 kom boken igen, uppdaterad version. Ja. Och sen har det blivit tv-serie. Ja. Mycket uppmärksammad och uppskattar. Du har reviderat och uppdaterat den ytterligare en den nya gång. Alltså, vad är det med historien om Stenbeck som fortsätter fascinera dig, men också gör att den fortsätter fascinera läsarna och tittarna? Alltså... när jag skrev den 2000, det var ju en tid när
Jan Stenbeck var ju ett löpsedelsnamn. Han var superkänd i Sverige. Och många människor hade en bestämd uppfattning om honom. Var man för hela den här yuppie-erans riv det gamla och bygg nytt på ruinerna andan liksom. Eller att som Jan Stenbeck själv sa, när det kommer en ny våg och då ska vi ligga där ute som en surfare och vänta på den. Och när den kommer, då ska man upp och då ska man hålla sig på benen, och lyckas man med det, då kan man få ett fantastiskt resultat för när de andra kommer. Alltså hela den andan utav företagsrebellen som en slags ny folkhjälte liksom. Gillar man det så tyckte man om honom. Tyckte man mer om ordning och reda och som det var respekt för bestående ordningen, så tyckte man enormt illa om honom. Men nyfikenheten fanns väl på tvärs? Ja, precis. Så intresset för historien om honom. Ja, precis. Fortsätter. Och det var liksom, var TV3 bättre än gammel-TV? Eller var det sämre? Det kunde man kunde definiera sig själv som människa nästan i vilken syn man hade på Jan Stenbeck. Så var det då när jag skrev den. Att Jan Stenbeck var ett namn som alla hajade till för, nästan alla hade åsikter om. Många hade en eller annan uppfattning om värdet i det han gjorde. Alla förstod att det var någonting som hade vänt upp och ner på den rådande ordningen. Han startade privat mobiltelefoni där det inte var tillåtet. Och han startade reklam-tv i privat regi innan reklam-tv var tillåtet. Och sen då 2012, när det var ju 10 år efter att han hade dött, så då hade jag börjat upptäcka att den sista pocketupplagan på Norstedts, där den kom ut från början, började ta slut. Jag kunde inte, när jag gick in på Bokus och kollade, så det sjuka grejer man gör som författare, men jag gick in på Bokus och tittade så att det fortfarande var kvar. Du inte erkänner det. Det är inte alla författare som gör. Hur går det för mina böcker? Ja, eller hur? Ja. Eller, du upptäckte att den började ta slut, så då hörde jag mig till förlaget och sa att nu har det gått 10 år sedan han dog, vi borde trycka upp en ny pocketupplaga. Ja. Norstedts var det lite grann old school och sa att vi jobbar inte med pocketar på det sättet. För oss är det bara en del i lanseringscykeln. Ny bok, hardcover, pocket, sen är det slut. Liksom. Okay. Och då gick jag till mina, inte kompisar det ska jag inte säga, men lite mer generationskamrater på Modernista och sa till Pietro Maglio som är chef där att ska vi inte göra en ny utgåva? Den här, absolut, självklart, sa han då. För han såg honom också på samma sätt som jag har också varit igenom mediebranschen precis vid den tiden. Att han är liksom en bestående del i berättelsen om det nutida Sveriges tillkomst. Liksom. Och då kunde du fylla på lite, justera lite. Den första och jag tog bort en del grejer i början som hade åldrats lite dåligt. Och sen så har den pocketen ju legat och tickat hyfsad försäljningen då. Och till sist så hörde jag Flex av sig, alltså film- och tv-produktionsbolaget, och sa att vi har funderat på att göra någonting på Stenbeck hur länge som helst. Och nu gör vi slag i saken. Och då ska ju den naturligtvis bygga på min bok, för att det var ju den enda tänkbara utgångspunkten egentligen. Det enda som är skrivet på det sättet med den volymen och så. Den omfattningen och så. Och så då sålde jag optionen till dem. Det var till och med före pandemin. Det måste vara 18 eller något sånt där som den såldes. Och sen så tog det rätt lång tid, delvis av pandemiskäl, innan det blev färdigt för produktion. Liksom. Och då när tajmar vi naturligtvis in en nyutgåva med den här härliga lilla flashen på boken bakom tv-serien. Den som alla författare drömmer om att få lov att trycka dit för sig. Eller hur? Ja. Eller hur? Och då gjorde vi en sån stor pocket. Och där har jag ju verkligen skrivit en helt ny inledning. För att nu tänker jag så här att jag har egna barn som är lite över 30. Jag har en äldste bonusson som är 30 precis, och jag har en yngste bonusson som är 15. Och jag tänkte lite på dem att de här, det gäller egentligen även mina stackars barn har ju hört om Jan Stenbeck. De har hört. Men en normal 30-åring idag vet inte vem Jan Stenbeck var. Och när man berättar för dem vad han gjorde så fattar de inte att det var uppseendeväckande. Vadå? Mobiltelefoner är som en ny basindustri, det är fullständigt självklart. Man måste sätta det i sammanhang. Mångkanal-tv, det är väl också precis fullständigt självklart. Så uppdraget nu tänkte jag att jag ville skriva en inledning som riktar sig till de som inte har en bestämd uppfattning om honom i förväg.
Så det första kapitlet är helt och hållet nyskrivet. Och så jag tänker mig det här är min millennial edition. Det här millennial. Och det kanske kan komma fler allt eftersom. Du vill berätta historien om finansmannen. Nu, jag ska ärligt säga, nu efter tv-serien, efter den här utgåvan, nu känner jag mig nog, nu är jag färdig med det här ämnet. Ja, vi får se Per. Stort tack för att du kom till Siktpodd. Jättestort tack för att jag kom hit. Stenbeck, en biografi över en framgångsrik affärsman, heter den senaste, ska vi säga, inte senaste versionen av Per Anderssons bok. Med på Sikts lista över de 25 bästa fackböckerna. Like oss gärna, följ oss gärna, dela oss gärna också. Tack för att ni har lyssnat. Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.